Jag vill trycka ner här. Jag vill trycka ner. Nej, men den här. På den sidan där. Jag smäller inte den. Amen. Ja, han är. En är död. Ja. Jag skannar. En till. En är där. Ja. En är död. Ja, han är död. Och så är inte vänster om här nu. Ja, det är bra. Sist är precis. Han är över. Jag flashar nu. Vänta, gå inte fram. Flash kommer nu. Nej. Han är här. Han fick mig. Vanlig jävla skottfil då. Han död. Dog han? Ja, han fick honom. Ja, då är det klart.